Och med det här så vill jag önska Ida Hummelstedt hit upp. Och Ida är ju alltså då en postdoktoral forskare vid Helsingfors universitets pedagogiska fakultet i projektet MODIG, mångfald och differentiering i grundskolan. Och också för RILSE, Racism and Anti-Racism in Lower Secondary Schools. Ida har disputerat i maj, gratulerar, med avhandlingen Acknowledging Diversity but Reproducing the Other, a critical analysis of Finnish multicultural education. Och Ida har en bakgrund som klasslärare och håller regelbundet lärarfortbildningar inom områdena för pedagogik, för social rättvisa, antirasistisk pedagogik. Så verkligen hjärtligt välkommen Ida. So welcome Ida. Tack, thank you. Jättebra. Yes, okej. Ja, jag fick redan en presentation så jag behöver kanske inte göra den på nytt. Jätteroligt att vara här. Jag är alltså Ida Hummelstedt och det där. Jag är glad att ha blivit inbjuden och det var faktiskt roligt att få en sån här introduktion här nu av hela den här projektresan och det som jag bland annat uppskattar liksom med den här nu Stig in 2, hur ni har fokuserat just både liksom på olika delar som jag också upplever att behövs och som jag har sett att man ibland försöker blanda in för mycket med varandra och då blir det varken ordentligt kanske om trauma och den typen av liksom tematik eller sen om systemiska orättvisor, så jag ser det som bra att man har med båda men ger plats liksom skilt för dem. Min presentation handlar ganska mycket som jag har skrivit om i min avhandling. Så det där, ja just det, här kommer vi gör så här. Men jag går först genom några begrepp som jag ser som centrala så att ni vet hur jag tänker kring dem och vad jag baserar dem för teori. Sen ger jag exempel ur min avhandling, citat och sådana situationer som jag har analyserat och sen går jag vidare med att vad innebär då en pedagogik för social rättvisa. Det första begreppet är identitet som ju alltid är centralt och man kunde säga massor om det men här är det där nu alldeles i korthet det som jag tänker att det är viktigt att då som subjekt så är vi beroende av hur andra identifierar oss och begränsade av de diskurser, alltså hur man talar om saker som finns runt oss. Att vi är aldrig helt fria att bara själv bestämma att jag är nu finländare eller jag är nu det här, utan det beror på hur vi blir sedda också, fast vi förstås samtidigt har ett aktörskap att göra motstånd mot de här diskurserna och förhandla beroende på situation om att hur kan vi bli och hur vill vi bli sedda. Och det här lilla skriptet som jag inte nu går igenom så där i detalj, men det är från ett gammalt projekt, men jag ser det fortfarande som ett så bra exempel på att redan alltså barn egentligen från att de kan tala så för ju också de här förhandlingarna om hurdan identitet de har och hurdan identitet andra har och de här kontrasterna hjälper liksom att hitta sin egen plats. Och det här var en situation då fokusbarnen som vi hade, det var en förskola, alltså 6-åringar som hade då föräldrar med afrikansk bakgrund, så det där ledde liksom den här diskussionen med sina kompisar om att det där, se min hud, jag har nästan lika men jag har mörkare, så då var det hudfärgen och sen var det liksom varifrån de är och var hade blivit födda. Och det som de sa var inte samma som skulle stå på deras papper, alltså den som var adopterad upplevde sig som att jag är från Finland, medan den här Sara egentligen var född i Finland men sa att jag har Afrika. Så det är ett bra exempel på det här att det är något som vi gör, det är inte bara det som står på pappret eller det som någon gång någon har ansett oss vara, utan det är hur vi upplever oss också och om andra godkänner det här. Jo. Ja, just det. Var man är lite för högt upp? Ja, okej. Ja. Sen något annat som
liksom ligger i bakgrunden för mycket av det här som jag talar om är just normer och hur de ger oss makt eller liksom marginaliserar oss. För att illustrera det snabbt så använder jag 2 sådana här bilder som det där andra människor har gjort. Alltså före mig, den här finska översättningen är av Mikaela Moa som jobbat som diskrimineringsombudsman och nu jobbar i Bryssel med antirasistiska frågor. Men det där poängen är alltså att ju flera kategorier vi hör till som är där nära den här mitten, så desto smidigare rör vi oss i samhället. Och det är inte bara fråga om hudfärg eller bara fråga om liksom geografisk ort därifrån vi kommer, utan dit ingår utbildning och ålder och det där. Just hur man definierar sitt kön och kroppsstorlek, alla möjliga liksom aspekter påverkar tillsammans. Så ju flera man har sen där i bortre ändan, så desto svårare är det att det där tar sig fram. Så det här är just liksom viktigt att ha i minne på det sättet att man inte fokuserar bara på en identitetskategori heller, fast det kan vara en som är mest aktuell om det kommer då till exempel en nyanländ, men att man kommer ihåg att vi alla liksom påverkas av alla de här. Så det är kanske det som jag vill liksom här föra fram. Och en av de här var då vithet, och den är ganska central i de här exemplen och det som jag sen går igenom, så därför vill jag ge några exempel på vad vithetsprivilegier kan vara. Att det som och kanske oftare händer att vi tittar på dem som är olika och hur ska vi förstå dem eller hur fungerar de eller så här, men att vi behöver också titta på oss själva och liksom vilka privilegier vi har som påverkar hur vi fungerar. Här är några, det här är Peggy McIntosh som har gjort dem den, alltså 1990, en lång lista, man hittar den på nätet, det finns 50 ungefär. Och sen har det gjorts olika andra versioner, ett steg fram, privilege walk, sådana som ni kanske har gjort i olika sammanhang. Men det här alltså handlar bara om vithet, de här. Så ni kan bara en riktigt liten stund fundera att vilka alla stämmer in på er. Det där, så går jag sen vidare. Den här bilden, jag vet inte om den här pratbubblan syns, men där står alltså att ta ett hudfärgat plåster så göms finnen, och det just handlar om det här att det är just ett sånt här mycket konkret och klassiskt exempel, men ändå där att det som har kallats hudfärg så är inte liksom allas hudfärg, utan det har betytt en sån här beige ljus hudfärg, medan då det finns ju nu för tiden plåster i olika färger, men att det har inte varit en sån här självklarhet liksom. Eller kritor eller färgpennor. Sen ras och rasism, så riktigt kort bara vad jag menar med det. Så ras är alltså ett politiskt och socialt konstruerat begrepp, inte biologiskt. Men det där, och rasism alltså är det ett historiskt och politiskt system som delar in människor hierarkiskt, och det har ju rättfärdiga liksom, både slaveri och kolonialism och så här. Men det viktiga är kanske just det där att fast ras konstrueras socialt mellan människor, så får det ändå materiella eller politiska eller sociala konsekvenser. Det får liksom konsekvenser för hur lätt vi får en bostad, hur lätt vi får jobb, hur liksom vår utbildning uppskattas i samhället, sådana här frågor. Så det liksom blir relevant, fast inte från början hudfärg i sig mera ses, eller på det sättet biologiska gener ses som relevant. Eller förstås finns det vissa som gör det också, men det är liksom inte den här biologiska rasismen som är nu i fokus, utan den här som också ibland kallas för kulturella, då, om man liksom betonar kultur på ett sådant sätt som liknar hur man tidigare talade om biologiska raser. Att man liksom talar om dem som statiska och som vissa kulturer som på något sätt primitivare än andra. Och rasifiering är på det sättet användbart ord att det just poängterar den här processen, att det är inte heller något som en gång görs och så var det färdigt, utan i olika sammanhang så kan man bli rasifierad som vit eller som icke-vit,
Och det kan då ge en fördelar eller nackdelar. Och ett liksom klassiskt exempel är att om du är svart i Finland och går på gatan så kan det hända att någon ropar åt dig att åk hem. Och då blir du liksom rasifierad där på plats som då icke-vit och som icke-finländsk på samma gång. Så det är kanske liksom sådär i enkelhet att varför är det rasifiering och inte bara att det där man talar om ras, utan att man behöver kunna se på den här processen också, när det är den och på vilket sätt. Undrar jag, det här är kanske för smått, men jag går igenom de här olika, det här alltså i korthet det som jag också har sen i min avhandling och sitt på att vad finns det för mångkulturell pedagogik, hur fungerar den? Och det finns mycket forskning från USA kring det här, men också i alltså, olika europeiska länder. Och det där har man så här, de stora kategorierna är liksom konservativ, liberal och kritisk mångkulturell pedagogik. Och det här är förstås lite karikerat när det är bara några punkter om hela liksom förhållningssätt, men att den konservativa innehåller just det här att man liksom fokuserar på den andra, alltså som kan då vara invandraren eller någon annan liksom grupp som är på något sätt utsatt och utanför. Och att undervisa dem så att de andra integreras i den norm som redan finns. Alltså att normen ruckas inte på, utan de andra lär sig assimileras. Då. Och det är fokus på den andra och ganska just den här essentialiserande användningar av kulturbegreppet. Det kanske låter komplicerat, men alltså essentialisering är just det att man liksom gör det till att man förstår det på ett visst sätt och det är inte liksom föränderligt. Fast då, de teorier som jag använder så ser på kultur som något föränderligt som vi alla kan liksom, vi kan referera till vissa kulturella referensramar tidigare i livet och sen kan de förändras och så här, men där liksom ser man det mer som att någon är från en viss kultur och då är det så här och så här. Sen den här liberala mångkulturella pedagogiken så där ser man liksom olikheter som positivt och lyfter fram dem. Det är inte liksom den här assimileringen, men att det finns fortfarande en så här liksom ett fokus på den andra, att man ska tolerera den andra, förstå den andra. Så det är fokus på att majoriteten förstår den andra och hens kultur då. Och då kan det också vara ofta essentialiserande användning av kulturbegreppet. Alltså att man tänker att nu ska vi förstå någon som är somalier och hur funkar de. Liksom att, alltså, jag inte heller säger att det är dåligt, men just att man behöver problematisera det. Att vad händer där samtidigt eventuellt. Och sen i den här kritiska mångkulturella pedagogiken så då försöker man istället se på att istället för att fokusera på den andra så fokusera på andrafieringen. Alltså att vad är det som gör att någon överhuvudtaget blir den andra från första början? Vilka processer är där inblandade? Och där ingår just det här att se också på de strukturella orättvisorna. Att inte se bara på liksom, enskilda människor som man på något sätt placerar i fack. Och det där och ha med just det här maktrelationer och maktförståelsen. Som ibland glöms bort om man bara liksom talar om det fina med olikheter, men sen samtidigt vet vi just att det påverkar också det här som ni såg där i det där hjulet, så påverkar oss hela tiden. Och där tänker man just att det behövs liksom en mångfald i allt. Här är en undervisningsmaterial, men vilken material man nu sen har, men det liksom behöver vara mer som en norm att den där mångfalden finns med, att det är inte det annorlunda. Och just att det är ett intersektionellt perspektiv, alltså att man tar i beaktande de här olika kategorierna, inte bara då det som man kan kalla kultur, utan liksom just genus och det där utbildning, olika aspekter som påverkar. Och fokus är liksom på att få till social förändring i samhället. Alltså till skillnad från de här tidigare så är mer liksom ett fokus på att den andra ska då assimileras, eller fokus på att vi förstår den andra så att det fungerar bättre, men kanske inte det här liksom större förändringsperspektiv. Ja. Nu tänkte jag då ge några exempel ur min avhandling som jag då kallar för en kritisk granskning av finländsk mångkulturell pedagogik. Det finns förstås massor som har gått och går under det begreppet, så att det här är ju utvalda delar. Jag har analyserat lärarutbildningarnas
främst kursbeskrivningar, här står policydokument för det fanns med vissa andra strategiska dokument och sånt här, men mest beskrivningar av kurser som hålls för blivande lärare. Och sen gjort intervjuer med lärarutbildare och sen gjort videoobservationer av en lärares undervisning som hade då studerat mångkulturell pedagogik som biämne. Det som där fanns gällande just den andra och finländskhet, så fanns liksom en sån här att man konstruerar liksom den andra som invandrare och sen då som är motsats till finländarna. Det liksom skapades två sådana här positioner och kanske inte så mycket däremellan. Och då kan man ju fråga sig då att hur lätt är det att röra sig sen från den ena till den andra, om det är så att personen själv liksom till exempel upplever sig som finländare, så går det att bli sedd som det om du en gång har blivit sedd som invandrare. Och sen det här är så att man ser att mycket hur vi talar om mångkultur så bygger på liksom ett narrativ om Finland som om det skulle ha varit liksom totalt homogent, och sen har de andra kommit då via nylig invandring, fast det har funnits romer i Finland, samer länge och liksom olika minoriteter som vi kanske glömmer bort, att det har också ingått i den här nationalismen att skapa ett Finland som ser homogent ut för att det har gynnat Finland som stat. Så det syns fortfarande många gånger liksom, hur vi talar om de här frågorna. Och sen det att finländskhet just konstrueras som den här normen, och då blir den liksom mindre betonad, att det är just det typiska för de normen och de som är där i mitten, att det glömmer vi lite bort, medan det som är olika så kanske vi liksom lyfter fram. Och på samma sätt fungerar också vithet, att det är sällan något som man talar lika mycket om. Men att det är en sån här osynlig norm som ändå de som inte hör till den alltid är medvetna om. Och där i lärarutbildarintervjuerna så fanns det just det här tanken om att, alltså det fanns förstås olika diskurser, så nu lyfter jag fram sådana saker som behöver ännu förändras. Det fanns också liksom kritiska diskurser och så här. Men i den konservativa fanns den här tanken om att lärarutbildade studenter representerar liksom den finländska kulturen och normen, medan då invandrade elever och deras familjer så är de som ska integreras. Och förstås liksom, är det till många delar så att fortfarande de som kommer in på lärarutbildning är liksom till stor del till exempel vita fortfarande, särskilt på svenska. Men det där, men ändå den här tanken om på något sätt att vem är det som vi ska fokusera på att integrera, men hur är det med oss själva, hur det där, så här lyckas vi liksom kritiskt själv reflektera. Och sen hur man konstruerar den andra då i hur man pratar, så var just att man refererar till någon sorts invandrarskap, kultur, språk, religion och sen synlig etnisk olikhet. Alltså att man talar ju direkt om ras, det gör människor sällan, men det blir liksom ändå en sån här att man ser på dem att de är olika, liksom på olika sätt betonar att det avviker från vithet, som man då liksom kan kalla för en sorts rasifiering, fast man inte säger att de är av annan ras. Och det där, vissa sådana här uttryck var också liksom om den andra som problem. Eller till och med hot, de är i minoritet, men att det fanns också sådana. Och det där, sen också just i de här liberala diskurserna så fanns det här att man talar liksom om de andra som mångfaldiga eller mångkulturella, men liksom i positiv bemärkelse. Men ändå blir det den här skillnaden mellan finländare och liksom de invandrarandra. Och sen att man gör den här kopplingen ibland mellan liksom att det synlig etnisk olikhet betyder kulturell olikhet. Att om det finns många som ser liksom annorlunda ut, det vill säga då icke-vita, så då det där kan man anta att det används mer av mångkulturell pedagogik i skolan. Vilket jag liksom skulle vilja då just problematisera. Att är det verkligen så? Här var ett exempel där då en lärarutbildare säger att men om man tänker smalare, att exempelvis vad vi har för mångkultur, alltså på
på lärarutbildningen. Så inte har vi exempelvis i klasslärarutbildningen, nu har vi några studenter med invandrarbakgrund helt tydligt, men de är tydligt finskspråkiga. Det här är ett annorlunda namn, man känner igen på namnet och utseende att men det är helt tydligt uppvuxna i Finland, så det är inte på det sättet. Så man ser just att det är en sån här liksom förhandling, att när blir du sedd som finländare, och finskspråket gör att du fick höra liksom mera till Finland, och de är helt tydligt uppvuxna i Finland, så då är det inte på det sättet så mångkulturellt. Att det blir en sån här, men just det här namnet sticker ut, och det vet vi från annan forskning att bara namnet liksom är avgörande för hur lätt du kommer på arbetsintervju och sådana frågor, så att man ser att det liksom har betydelse. Och det där, sen det här andra, LU betyder alltså lärarutbildare, så här är 3 olika små exempel då. Så det här i mitten, den andra gruppen är det här finländska barnen som sen skulle få språklig mångfald. Så det är liksom just ett exempel på det. Det är lätt också att tänka att de andra ska vara liksom en mångfaldsresurs för oss. Tack. Vilket då just, alltså förstås ska man se mångfald som resurs, men det är att inte någon behöver liksom stå vara en sån här representant som ska på något sätt erbjuda oss någonting, men det är liksom bekvämt kvar utan att behöva göra något särskilt. Och sen en beskrivning av en praktikskola var just att den är väldigt mångkulturell, kanske säkert en av de mest heterogena skolor som kan finnas. 60% i de lägre klasserna kan vara andra än finländare, kantasuomalaisia, vilket då används fortfarande mycket just på finska för att skilja åt mellan invandrare och då finländare. Vilket jag just, liksom, bara med det här mångkulturbegreppet så kan vi liksom egentligen upprätthålla en här uppdelning. Det är det som jag liksom vill föra fram. Sen i skolan så fanns det där, fanns det bland alla elever så användes också såna diskurser som konstruerar liksom finländare och invandrare som skilda. Då just användes det flykting, pakolainen och sen suomalainen. Men det där, nu används det, gissar jag, kanske inte lika mycket just pakolainen, men det där, eller där jag nu också gör fältarbete för det här rasism- och antirasismprojektet, så använder de kanske mera maahanmuuttajataustainen och suomalaistaustainen nog, men att det är liksom helt klart för alla på något sätt att vem ser man som finländare och vem ser man som den här invandrare. Och det där, och då är det ändå liksom frågan om i den här klassen som jag då också filmar, så var alla finländare till alltså medborgarskap, men att det hade liksom inte lika stor betydelse som det hur du blir liksom sedd, och där påverkar just då att har man finska som första språk och har man i sin familj liksom invandrarhistoria så att säga. Så då, det var liksom de som var vita och sågs det som etnisk finländska, som sen kallades också för suomalainen och som hade finska som första språk. Och det som sen påverkar, när jag tittar på den här interaktionen ganska noggrant, var just det här att vem kan liksom sen påverka eller artikulera positioner för de andra. Så här är då ett sånt här, eller ur den situation där de delar in sig i fotislag, så den här Petteri var då vit etnisk finländare som liksom sa sen att finländarna där och flyktingarna där, för att de stod redan så, de här eleverna, att det stod några som rasifierades som icke-vita och några som rasifierades som vita, liksom i grupper på 3. Och sen började läraren därifrån fortsätta bygga upp det där laget. Och då ifrågasätter då istället en elev som då liksom kategoriserades som pakolainen eller rasifierades som icke-vit, så just att vilka flyktingar, vi är inte rasister. Så att han sa, liksom, det visar också på att det fanns en sån här medvetenhet om att det kan vara rasistiskt att dela in på det här sättet. Och den här Mika som var läraren fortsatte och frågade att vart ska Tommy gå, och det där. Och sen säger Petteri där på nästa, eller i den här andra kolumnen, att finnarna där, för att Tommy var då en vit finländare. Och det där, sen frågar Mika ännu Petteri själv, och då han låter sig definiera sig själv som finländare då förstås. Och det där, sen fanns det ännu Komppu som var en som rasifierades som icke-vit, så säger han då igen, Petteri, att flyktingar
Och det här pågick liksom parallellt. Men poängen är det att just att om någon säger just för att du ska välja att flyktingar, så att hur lätt är det för dig då att gå till finländare och liksom göra motstånd. Vissa vågar, men andra kanske inte. Så att det har liksom betydelse just hur andra ser oss. Och hur sen förstås de som är i maktposition som lärare tar upp de här frågorna. Ett annat exempel var från en lektion där läraren ville medvetet göra den liksom mångkulturell. Och det där, vi talade om det före på rasten, så jag visste liksom om att det här var hennes tanke. Och det där, jag valde nu ett citat, det är alltså översatt nu till engelska från finska. Eller egentligen finns här också några olika faktiskt. Hon säger då, och jag kallar det för det här just att balansera mellan att uppmärksamma andra kulturer och andrafiering som liksom inte har ett klart rätt och fel sida. Det finns inte liksom sådär att så här kan man alltid göra, så här kan man aldrig göra. Vilket det skulle vara trevligt om det skulle finnas, men det är sällan så enkelt i verkligheten. Men här är då ett citat där hon säger att because I have seen here pupils work that don't represent, for example, Finnish traditional writing style. It is Nadia here. When you did that, shows writing with her hand. Text, so this is a bit the same. You bring something that you can do, that you know, so you do beautiful visual art that I couldn't do. I don't have any background for doing that. But you again have, so that is your visual culture and I have a different. Both are as good. Så den där visuell kultur lyfter den här läraren fram som något som alla kan bestämma i nuläget, och liksom uppmaningen är att alla ska hämta någonting ur sin visuella kultur och skapa då något valfritt konstverk. Men det är sånt då liksom att om man jämför hur visuell kultur talas om, så sen hur hon talar om kultur, så blir ändå som mera som det här att vad du har för ursprung, var du kommer från början. Så det där, då säger den här läraren att here we use your backgrounds, you are a gang who have different backgrounds, so we are all individuals and I want it to be visible. If you have experience of some other, then for example, like how to say it, traditional Finnish, then use the other. Så det här är just kanske den där lilla nyansen som man kan se där, att blir vi uppmanade att använda det andra, eller får jag göra något som intresserar mig just nu, som kanske hör till den finska mainstream-kulturen där jag för tillfället lever. Alltså det finns många exempel med när man har ritat flaggor på dagis och sen blir uppmanade att rita så att säga det andra landets flagga, inte Finland, fast de kanske då just skulle vilja rita Finland. Så det är alltså det här, dit jag vill komma med den här liksom, att det är så små, det har att göra med så små saker, att hur ges vi de där valmöjligheterna att skapa vår identitet, eller sätter någon den färdigt för oss. Så, och sen förstås ännu att ska man representera en hel stor kultur medan någon annan får representera bara sig själv. Men samtidigt alltså är det här just att här ges möjlighet, man får lyfta någonting från liksom sin egen kultur, att om man har då som Nadia håller på och skriver liksom vackert då, jag vet inte från vilken det där landen skrivstilen eller språk härstammar, men det där, så att det kan ju vara så att just hon uppskattar att det får användas, men att liksom den här känsligheten på något sätt för att vilket vad innebär det för olika människor att det där blir uppmanade på det här sättet. Jag tror att jag sa det mesta som finns här nu, så att jag hoppar över den där. Ja. Men då som slutsats i min avhandling, det här var förstås bara några exempel från det som jag har gått igenom, men det där är just det här att finländskhet konstrueras till stor del som ouppnåeligt för de som är icke-vita, eller som tillskrivs andra egenskaper kopplade till invandrarskap. Och då kan man inte se det bara som elevernas eller barnens eller personernas individuella val att då inte kalla sig finländska, utan också en effekt av större diskurser som hindrar de här positionerna att vara tillgängliga för alla. Att det liksom lilla svaret kan vara i en situation att men den här personen vill inte kalla sig för finländare. Men att sen kan vi liksom just fråga att hur har finländare skapats före det som kategori, och det där
och är liksom, vad har det sen, den andra frågan, alltså att vad har det för påverkan och konsekvenser liksom för vårt fortsatta liv om, ska vi säga, en stor del av eleverna i vissa skolor växer upp så att de känner sig inte och vet att de inte blir sedda som finländare. Så hur går du ut sen i det finländska samhället liksom med den uppfattningen om dig själv? Så att där tänker jag att det behövs en sån här reartikulering av finländskhet så att alla kan inkluderas. Men fortfarande förstås med det att alla måste inte ändå vilja, men det behöver liksom bli mindre så här som en dikotomi mellan finländare och de andra. Ja, och just det här att det skulle finnas mera rum för multipla identiteter och tillhörigheter, rörlighet, liksom, när det handlar om ras, etnicitet, nationalitet och förstås andra identitetskategorier också. Men att liksom se identitet som någonting föränderligt hos alla människor. Och den sista handlar egentligen om samma sak. Att det liksom, att allas identiteter är komplexa och att då komma ihåg att beakta det i alla situationer. Den andra slutsatsen handlar om det att det där, de vanligaste diskurserna bland lärarutbildare var just en sån här liberal mångkulturell pedagogik med en positiv syn på mångfald. Så, men att det finns många som har skrivit så före mig om just det att enbart positiva berättelser förändrar inte orättvisor. Bland annat just Sara Ahmed har skrivit om det här. Och Paul Gorski som opponerar min disputation. Där just alltså poängen är det att vi behöver liksom explicit lyfta fram sådana kategoriseringar som fördelar makten orättvist. Alltså det räcker inte bara att vi säger att alla är lika bra, alla har något unikt, men att vi behöver också peka på att var är det som vi står på olika, som du tog det här klassiska exemplet med bilden och hur vi är olika långa liksom, så att vi behöver våga se på de här förutsättningarna som är olika för olika människor. Och framförallt just kring ras då, som social kategori i Finland som fortfarande är mycket tabu men som ändå påverkar väldigt mycket folks liv. Jag vet inte om ni såg, men det var nu ett par dagar sedan var det i Helsingin Sanomat en artikel som baserar sig på att det har kommit just ut en bok som handlar om mixed finländskhet som det är några som driver ett Instagram-konto som själva så definierar sig som mixed finländare och liksom har bjudit in folk att berätta om sina erfarenheter av det. Så det handlar just om de här liknande frågorna. Att hur blir man sedd och det där. Och där fanns sådana här klassiska exempel med att alltid bli tilltalad på engelska eller frågat kan du finska eller liksom på basis av ditt utseende då. Ja, och sen det här att det där, ja, just bra. Att det är vanligare att fokus ligger på vad vi ska förändra hos studenterna än hos oss själva som lärarutbildare eller lärare eller liksom andra sådana här, ska vi säga, maktpositioner kan vi väl nu kalla det. Så det där att då kommer jag ihåg också det där att hur kan jag reflektera mig själv, vad säger jag nu som kanske är normativt? Hur bidrar jag till att antingen då upprätthålla de här begränsande normerna eller hur bidrar jag aktivt till att bredda dem på något sätt? Att det är inte bara liksom de andra som vi ska förändra eller det där. Och då menar jag inte alltså bara de andra som då, i de här exemplen ofta invandrare utan också då studenter om man till exempel undervisar. Det är inte bara de som ska lära sig att bli bra lärare utan det är också, jag behöver också själv tänka på det om jag undervisar dem. Och sen det här att alla invandrare behöver ses som aktörer för social rättvisa och ges utrymme och makt att vara det. Att ingen ses bara liksom som offer eller som objekt som ska just på något sätt undervisas eller så här, utan alla har en sån här och kan ges en sån här agency att det där förändra och behöver liksom tas på allvar i att göra det. Okej. Sen då lite
ännu om, det här var liksom mina slutsatser från avhandlingen som delvis är då liknande som andra som har skrivit om de här frågorna i många år. Så att här hänvisar jag sen till andra liksom som användbara för att gå vidare med det här. Pedagogik för social rättvisa, och det där i korthet så kan man kalla det för att det är liksom en motrörelse mot sociala orättvisor, och det behövs i alla skolor eller för alla elever, och det är just kanske den där skillnaden att om man har tänkt i vissa fall då att mångkulturell pedagogik behövs för de andra eller där det finns invandrare, så om man tänker sig en pedagogik som ska liksom förändra orättvisor, så det behövs nu överallt, och ju mera folk som är privilegierade, desto mera behövs det därför att de har makt att förändra sen ännu mera. Så det där, ja, och fokus är just på liksom det, att varför vissa marginaliseras och hur det här kan förändras. Jag vet inte, jag behöver gå igenom det här så noggrant, men det finns alltså många olika begrepp som liknar varandra. Med den här bilden vill jag kanske bara säga att jag tycker om pedagogik för social rättvisa, education for social justice som begrepp, därför att dit kan liksom höra många av de här olika inriktningarna som det där jag också själv använder mig av. Just kritisk pedagogik, kritisk mångkulturell pedagogik, normkritisk pedagogik, antirasistisk pedagogik. Alla har liksom den här maktkritiska och social förändring betoningen. Ja. Och kanske inte läsa hela citatet, men den här första delen så Paul Gorski skriver i en artikel där han just problematiserar hur mycket man fokuserar på kultur i vissa sammanhang. Så säger han att if we are teaching cultural proficiency, are we also teaching equity proficiency? The knowledge and skills required to create and sustain an actively anti-racist, anti-sexist, anti-other oppressions classroom, school and society. Så det tänker jag att det är bra, liksom just att man talar bara om kulturell kompetens, utan faktiskt att har vi kompetens att främja. Liksom. Då, alltså på engelska skiljer man ju ofta på equality och equity, men just det här att equity tar i beaktande det här att vi har olika förutsättningar. Så. Det här tror jag att jag egentligen har gått igenom ganska bra genom de här olika tidigare exemplen. Kanske ännu kan säga om själva toleransordet, det att just man kallar det för toleranspedagogik liksom, då, inom den normkritiska pedagogiken, när man liksom kritiserar sådana ambitioner som handlar mer om att just tolerera eller förstå den andra, och just framförallt med det att det finns det ojämlika maktförhållande. Det finns en normperson som tolererar den andra. Att det där direkt, om jag säger åt någon av er att det är okej att du ser ut så där, eller liksom, så blir det en annan, det är jag som har makten att välja det. Medan det där, om vi ser på att vad är det som gör att vissa får mera makt, så då kan vi liksom försöka förändra det. Och det samma gäller alltså om det här är liksom exempel från när icke-heterosexuella liv framställs som problematiska. Nu ska vi förstå dem som är homosexuella och se att de är vanliga människor. Så det är liksom, då är hela ambitionen från början byggd på ojämlikhet. Ja, jag tittar här på tiden. Det där... Jag tror att jag går egentligen till de här. Jag har nämligen ännu försökt konkretisera att de här olika inriktningarna av, nu här står faktiskt interkulturell pedagogik, det är också en skild diskussion, alltså ska man använda många eller interkulturell, som jag själv ser det som att det har inte i sig så stor betydelse, utan det har betydelse vad vi gör med det och hur vi liksom själva definierar det. I Europa används mera interkulturell pedagogik och i amerikansk kontext mera mångkulturell, så där i stora drag. Och jag har liksom, eftersom jag har baserat mycket av den här kritiska teorin på amerikansk forskning, så har jag valt sen att använda mångkulturell pedagogik. Men inom en sån konservativ mång- eller interkulturell pedagogik, så om du ses som mångkulturell, vilket då ofta handlar om att du ses som på något sätt då att du har invandrare, eller bara det att du då raseras som icke-vit, så då kommer du att få hjälp med inlärnings- eller språksvårigheter.
och lära dig anpassa dig till normen, men samtidigt ses då som avvikande från eleverna som hör till normen. Jag har där en källa från en sak som inte finns med. Men, och du får eventuella konflikter eller svårigheter förklarade med din kultur, eventuellt. Möts av lärare som man säger sig färgblinda, det som Linda lyfter fram också, att det där, man säger att man inte ser färg, men det gör också att om du upplever diskriminering så blir du antagligen ganska ensam med den, därför att man ser inte det här problemet. Och du är omgiven av en miljö som till stor del reproducerar en norm av vithet, västerländskhet och kolonialism. Och om du lyfter upp orättvisor som riktas mot dig eller människor med samma bakgrund som du, så upplevs du ofta som besvärlig. Sen inom en sån här liberal, inter- eller mångkulturell pedagogik så då får du din kulturella, språkliga, religiösa bakgrund och så vidare uppmärksammad på olika sätt. Du lär känna andra elevers bakgrund, men på något sätt ses du fortfarande som avvikande från eleverna som hör till normen. Och kanske just någon som ibland normeleverna behöver anstränga sig för att förstå. Och du kanske blir tillfrågad att representera hela din kultur eller religion eller så här. Och lära då andra elever om den. Fortfarande är den här normen till stor del en sån som reproducerar vithet, västerländskhet och kolonialism. Alltså normen har inte förändrats så mycket, även om olikheter lyfts fram. Fortfarande är det så att det ska gärna vara något positivt med olikhet, men dina liksom upplevelser av orättvisor så kan fortfarande ses som besvärliga om du lyfter fram dem. Och inom en sån här pedagogik kunde man ha sagt där på förra sliden också att om du är vit så kommer du att få känna dig bekväm i din vithet och känna igen dig i exempel och material och se dig själv som en god människa om du behandlar då icke-vita väl och tycker illa om rasism. Sen i en sån här kritisk inter- eller mångkulturell pedagogik så där ses alla som mångkulturella på något sätt. Alla kanske inte använder just det begreppet, men liksom alla ses just som att vi har de här många olika kategorierna som påverkar oss eller referensramarna. Du får din bakgrund uppmärksammad, alla får det. Du ser människor som ser ut eller talar eller har samma bakgrund som du i läromaterial och undervisningsexempel. Det liksom normaliseras att vara sån som du är. Och du blir uppmuntrad att sträva lika högt som alla andra. Vilket då alltså inte alltid faller, utan att då det finns liksom annan forskning som visar just det, att om du ses som invandrare så kan det hända att du blir uppmuntrad att liksom inte sträva lika högt, till exempel i fortsatta studier och så. Och du blir given en röst för olika upplevelser, inte bara din kultur, inte bara det som liksom gör att du avviker från majoriteten. Och du får höra lärare ifrågasätta diskriminering och normer som inte gynnar alla. Det här är kanske liksom just det där ena centrala grejen, att det där och lärare beskriver förtryck som problem som alla behöver arbeta mot, oberoende egen position. Så det är inte bara de där som blir utsatta av ett visst förtryck personligen, utan alla behöver förändra det här. Och du får uppmuntran och verktyg att göra det tillsammans med dina klasskompisar. Och då blir du också tagen på allvar om du berättar om kränkande beteende, och du får höra lärare också hjälpa elever att hantera känslor som uppkommer när man talar om förtryck. För att det är mycket lättare att tala om roliga saker kring högtider eller någonting, hur gör ni er kultur, och man gör liksom färggranna planscher eller whatever, men det är mycket svårare att tala om liksom känsliga upplevelser, särskilt om det är någon som har förorsakat någonting i skolan. Så att, det liksom, att man ändå vågar ta de här diskussionerna, och att det då kan vara ilska och det kan vara skam som de här olika parterna känner. Ja. Och nu när jag ser faktiskt här nu att tiden, jag insåg att här fanns en det där. Så jag ska lite kolla här. Vad sa du? Men var det inte meningen att det ska vara diskussion nu? Jo, men det är väl 10 minuter diskussion. Okej. Just det. Ja, för här står 44 minuter nu. Då behöver jag inte hoppa över så mycket. Bra. Okej. Det där...
Christine Slater som har hela sin karriär just jobbat med de här frågorna i USA, så har definierat 4 sådana dimensioner som man skulle behöva ha i åtanke som lärare. Och en är just det här att lärare behöver se de strukturella orättvisorna som påverkar eleverna och utmana de här strukturerna. Alltså att inte bara se det som den enskilda familjen som liksom där eleven, om det finns liksom något, särskilt om det finns något problem kan man säga att behöver man se det där större perspektivet. Hur lätt är det att få jobb? Hur fungerar olika saker för föräldrarna? Är det så att de behöver jobba sådana tider att de inte kan stödja med läxorna? Alltså liksom hela det här samhälleliga upplägget. Och den andra dimensionen som kanske är självklar, men ändå att skapa tillitsfulla och ömsesidiga relationer med eleverna och deras familjer. Och den tredje att ha höga förväntningar på alla elever, och sen att skapa en sån undervisning som bygger på elevernas bakgrunder och erfarenheter. Att den inte bygger bara på vissas erfarenheter. Man utgår från att alla har varit och skida, eller man utgår från liksom vissa sorters fritidssysselsättning eller skogserfarenheter eller så här. Utan att man liksom tar in allas. Och fjärde dimensionen handlar just lite om det här samma som jag redan nämnde med att alla ska vara sociala agenter för social orättvisa eller för social rättvisa, att utveckla en demokratisk aktivism hos eleverna. Att de själv känner att jag kan utmana de här orättvisorna, jag kan säga ifrån, jag vet hur man gör och jag får stöd för det av vuxna omkring mig. Ja. Det här kommer från det där en som heter Kishimoto som har skrivit en artikel om hur man bygger upp ett antirasistiskt universitet. Och där kanske jag lyfter framförallt det här att just den här punkt 2 om att utveckla studenters medvetenhet om deras sociala positioner. Så just igen det där om sig själv, vad är min position och hur påverkar det mig? Och det där att decentrera auktoriteten i klassrummet så att studenter får mer att ta ansvar för sin lärandeprocess. Det kan ju låta som att vad har det med just de här orättvisa frågorna att göra, men det är liksom igen den här empowerment att vara på det sättet sin egen drivande faktor, och att det ska liksom, klassrummet ska vara ett exempel på hur det går att göra, som man då hoppas att sen alla går ut i samhället och för vidare. Också av den här samma forskaren så finns det ännu om det här med olika känslor och positioner. Och det där att vi behöver liksom ha ödmjukhet att lyssna på och lära oss av andra och konstant då självreflektera kring våra, om det sen är vithetsprivilegier eller sen internaliserad rasism. Alltså, även om man själv upplever rasism kan det hända att man har internaliserat den så mycket att man inte märker att man liksom utgår från att det är normalt att det finns rasistiska strukturer. Så att man liksom behöver där kunna ha en sån kritisk självreflektion. Och det där och just vara liksom förberedd på de här känslorna som kan uppstå när man lär sig om förtryck. Det är jättevanligt att känna skuld om man inser att hej, jag är ju jätteprivilegierad. Och skuld och skam är sånt som kan sen föda försvar och annan liksom form av icke-konstruktiva strategier. Men om man är förberedd på att det här kommer antagligen och kan liksom tala om det, så då går det att komma förbi det. Medan om du blir utsatt hela tiden för mikroaggressioner som det kallas av förtryck, så är det jättesannolikt att du känner liksom ilska, också ganska stark ilska i även ganska svåra situationer av till exempel rasifiering. Så då är det bra att också vara medveten om att det här kommer därifrån, och det är den här sammansatta liksom upplevelsen som skapar det. Och det att man liksom talar om de här olika positionerna, man talar om de här känslorna, så det gör också att alla kan känna att de kan liksom ha sin roll i den här sociala förändringen. Vissa kan vara liksom allies för att de inte påverkas direkt, men kan ändå påverka den här förändringen, och vissa är liksom själva berörda, men att det är liksom uttalat. Ja, och det där, sen kanske den här poängen att det inget klassrum är liksom från början helt
tryggt för dem som på något sätt, det här POC står alltså för People of Color, som är liksom ett samlingsnamn det där som används mycket på engelska. Man kan tala om icke-vita, det är inte alltid kanske liksom lika uppskattat, utan där igen man behöver fråga personen om bilden ses som svart eller är det liksom POC också till exempel på svenska som man kan använda, eller brun, eller vilka begrepp. Men i alla fall, så det är liksom inte för alla som är normbrytare, så är det aldrig från början heller ett helt tryggt rum att komma till. Så att det att man själv känner sig lite obekväm i en diskussion, så det liksom betyder inte att det är fel, utan det kan hända att vi behöver gå via det där obekvämliga för att skapa förändring. Vi behöver gå utanför den här bekvämlighetszonen. Och det finns också en hel liksom, inriktning som kallas för pedagogy of discomfort, liksom obekvämlighetspedagogik, som jag inte nu går närmare in på, men det där som kanske just tar fasta på det här. Vi behöver gå den vägen. Men sen så här till slut så det där vill jag ändå lyfta fram, det här kommer från boken Non-kritisk pedagogik, det finns flera men det här är en från 2019, där Björkman skriver om misstagsmöjligheter som ett begrepp, och det vill jag på något sätt lyfta fram det här att det kan hända att, jag vet inte om ni känner det nu, men många gånger kan man känna när man hör alla de här liksom kritiska synpunkterna att oj nej, att det finns ingenting som jag kan göra som blir helt rätt, och tänk om jag gör det där och det där, eller faller i de där groparna som någon redan har skrivit om. Så, så hon skriver just om det att misstag får mig att förstå vad jag inte förstått och ger mig möjlighet att förstå mer för att nästa gång kunna agera annorlunda. Så det tänker jag är ganska sådär trösterikt att om vi har den där ödmjuka inställningen så kan vi ändå liksom också märka att oj nej, nu sa jag fel, jag kategoriserar fel, eller jag uppmärksammar inte det här, eller jag lyfter för mycket fram det här. Så man kan liksom be om ursäkt, man kan ta ett steg tillbaka och man kan fråga hur någon kände det och så här. Så det här står kvar i obehaget trots att det skaver och svajar, tycker jag det är ganska bra beskrivet. Och att vara liksom lyhörd för olika subtila reaktioner på egna då, eventuella mikroaggressioner, alltså som man kan göra av misstag, och lära sig av dem. Så då finns det liksom ändå möjlighet att vara en sån här pedagog för social rättvisa, även om vi alla gör misstag på vägen. Yes. Tack.